jag som är Håkan Sundliden och som ska introducera Nya testamentet. Och jag vill gärna visa på ett antal viktiga områden, bibelteologiska områden inom Nya testamentet. Jag hoppas att du ska ha glädje av det. Men innan jag gör det så vill jag ge en kort bakgrund till romarriket och till den miljö som den kristna tron kom till i och växte fram i. För det var ju romarna som härskade runt hela Medelhavsområdet när Jesus föddes. Och i den översikt som jag gör nu i det här klippet så börjar vi ungefär 200 före Kristus. Du har säkert hört talas om Alexander den store, krigsherren ifrån Makedonien som krigade sig österut genom mindre Asien, alltså nuvarande Turkiet och ända bort i Persien eller Iran. På det sättet så möttes väst och öst och det tror jag kan vara en bra tanke att ha med sig när vi sen kommer in i Nya testamentet. Alexander den store, han regerade över detta väldiga område. Han var ju mest ute i krig som sagt fram till sin död 323 före Kristus. Och han la alltså grunden för det väldiga rike som romarna sen tog över. En av de största krigsherrarna i romarriket, det var en general som hette Julius Caesar, som du säkert också hört talas om. Han levde mellan åren 100 före Kristus till sin död 44 före Kristus. Och som sagt, kortfattat kan man säga att han tog över hela det område som Alexander den store har lagt under sig. Jag ska visa en karta så kan du se den här. Som du ser så är det ju ett jätterike och jag vill att du ska lägga märke till att hela riket här som är färgat i rosa och i grönt, det är indelat i olika provinser. Jag ska ta och nämna åtminstone 5 stycken olika områden som jag tror kan vara som nycklar till förståelse av den utbredning som de första kristna gjorde. Det första är då Pax Romana, alltså den romerska freden. Eftersom de romerska krigsherrarna behärskade hela området så såg de naturligtvis till att det inte fanns några inbördeskrig eller ens några oroligheter. Utan den här freden som blir uppenbar, jag tänker på en kejsare, den första kejsaren Augustus, som har ett altare i Rom, man kan fortfarande gå och se det, som heter fredsaltaret. Den här freden, den varade i 200 år åtminstone. Den andra punkten här som står alla vägar bär till Rom. Det talar om för oss att infrastrukturen var väl utbyggd. Det är inte någon tillfällighet att det hette att alla vägar bar till Rom, för det gjorde det i princip. Och det fanns många stora huvudleder som alla ledde till Rom. Det sägs att ungefär var 25:e mil så fanns det en taverna, alltså ett gästhus, där resenärerna kunde stanna över natten eller rasta. För det tredje, och det är ett resultat av Alexander den store som spred den västerländska kulturen eller den grekiska kulturen, så hade man ett gemensamt språk, nämligen grekiskan. Och Nya testamentet är skrivet på grekiska, eller på en variant utav grekiska som heter koiné, men i grund så är det grekiska. Och det gjorde att det kunde läsas i princip överallt. För det fjärde, som du såg på kartan tidigare, så fanns det ungefär ett 50-tal provinser. Så romarriket var indelat i 50-tal provinser och varje provins hade sin ståthållare. Och därför så läser vi till exempel när Jesus föddes att Quirinius var ståthållare i Syrien. Och Israel är sorterade under Syrien vid den tiden. Sen ändrades gränserna något så att vi fick en annan känd ståthållare i Israel som heter Pontius Pilatus. Det var han som var ansvarig för processen emot Jesus, den som slutade med korsfästelsen.
Och så slutligen så har vi den femte punkten som säger att det var ett mångkulturellt samhälle. Och det var det verkligen. För mötet här mellan väst och öst hade lett till att många av de österländska filosofierna, österländska gudarna, mytologin kom in i västerlandet. Och likaså från norra Afrika så kom de kulturerna också upp till västerlandet. Och Rom, som var centrum vid den här tiden, var alltså ett mångkulturellt samhälle, och många andra av de städerna också. Det finns uppgifter om att Rom hade ungefär 500 000 invånare vid tiden för Jesu födelse. Och utav de där 500 000 så räknar man med att ungefär 50 000 var judar i förskingringen. Och många av de där judarna, de färdades då på de här huvudvägarna till Jerusalem vid de stora högtiderna. Det vill säga vid påsk och pingst och lövhögtiden. Och i Apostlagärningarna så läser vi i det andra kapitlet att det var folk ifrån Rom som var närvarande på den första kristna pingsten. Och det är sannolikt att många av dem kom till tro på Messias, Jesus Kristus, och så hade man med sig den tron tillbaka till Rom. Det var täta förbindelser mellan Rom och Jerusalem. Apostlarna Petrus och Paulus, de led båda martyrdöden i Rom. Men det var många andra kristna som gjorde det också. Rom växte hela tiden. Du ska få se en bild här av hur det såg ut när man tittar ut över Palatinen. Rom är ju byggt på 7 stycken kullar, och det här är en av kullarna som är, ja, det syns ju egentligen inte att det är en kulle. Men det som du kan se här, det är ju Colosseum som du känner igen. Colosseum invigdes 80 efter Kristus. Och sen i framkant så har du en lång smal tävlingsbana. Och det är alltså Circus Maximus, där många av tävlingarna, hästkapplöpningar till exempel, ägde rum. Eller gladiatorerna körde runt med häst och vagn. Du kan också lägga märke till höger, det ser ut som en tunn mur. Det är alltså den akvedukt som försåg hela staden med sötvatten. En enorm anläggning. Det här är alltså omkring 100 efter Kristus. Och du ser ju bara på den här bilden att det är en riktig storstad. Runt år 300, alltså strax innan den kristna tron blev påbjuden, så räknar man med att det bodde uppemot 1 miljon invånare i Rom. Och som du förstår så fanns det många kristna, eftersom man lät den kristna tron bli påbjuden. Så sociologerna säger att uppemot 50% skulle kunna ha varit kristna. Det vill säga 500 000 kristna i den där staden. Och då ska vi komma ihåg att här fanns inga kyrkbyggnader, inga aktiviteter som de kristna kunde erbjuda, utan det var bara själva budskapet som hade gått ifrån hus till hus. De kristna, de samlades i husförsamlingar, och undantagsvis kunde de förmodligen få låna någon av stadens basiliker som kunde ta in ett större antal människor. En husförsamling kanske man skulle räkna annars till runt 100 personer. Och då tror jag att jag har räknat i överkant. Men tänk efter. Om det fanns 500 000 kristna i Rom och inga kyrkbyggnader utan bara husförsamlingar, då måste det alltså ha funnits ungefär 5 000 eller uppemot 5 000 olika husförsamlingar här i staden. Och det här tror jag är någonting som vi ska ta vara på, komma ihåg, med tanke på den utveckling som vi ser av den kristna kyrkan i västvärlden idag. Det finns bara en kyrka, men det finns många församlingar. I nästa klipp så ska jag berätta då om hur det gick till när Jesus föddes och hur han växte upp i en håla. För det får man nog säga att Nasaret betraktades som.
Tack för att du lyssnade och välkommen igen.